mycket hopp. Ja, men hallå, vi har inte ens hittat någonting. Vad är det vi ska göra? Väldigt coolt. Nu ska vi scavenge. Ja, efter vi har valt coolt. Jag har inte valt den. Excited large numbers have ridden advancing on your area. We need your team to create a diversion and hold the ridden until we've got all the civilians out. Yeah. We're getting reports of what appears to be a cloud of insects surrounding the horde. Keep clear. Oh, yeah, we pulled back the local defenses for evac. Oh, nice MP5. Use it. Okay. Jag överlevde med 3 HP. Jävlar. Echo ingen ult, så du vet. Jag vet inte vad jag gör riktigt. Jag missar allt. No big deal. No big deal. What have we here? Need this. Britain are closing on your position. Okay. Men de där, de där blåa smiterna ska göra upp i damage. De så. Hjälpte båda det. Den där väl att röda gör väl mest skada, blåa slår. Röda minskar ju. Röda är ju som en liten exhaust. Är det inte blåa som är som exhaust? Nej, röda är som exhaust på det sättet att den minskar skadan gubben gör på dig. Det är vanligt. Men den blåa slår väl? Nej, blåa slår, men jag menar exhausten minskar upp från average. Därför är röda som exhaust. Blåa bara slår. Ja, för typ den här smiten har nu i alla fall. Det står ju så här, deals 900 tar alltså damage. Men sen så kan den göra mer på typ minions och monsters. Mm. Men jag vet inte om det gäller dragons och sånt också. Och flashen. Jag menar du damage i objectives? Det tror jag är samma. Och jag menar på själva typ barorna. Jag tror de gör samma. De scalar samma vilka level. Annars vore det ju dumt. Du hade inte kunnat ta den ena då. Då hade du inte funnits någon val. Precis, men blir den biggare än 900? Jag vet inte, jag har ingen koll på sånt. Det ligger med en medsign. I've got you. This place? Ja, det gick väldigt snabbt. Ni spottar dig inuti då. Oh. Jag har ingen man av dig kompis. Ja, oh, baby så är det. Alltså han fick ultimate precis. Ah nej, jag kom undan det där. Mycket folk. Åh oh, jävlar, det kom en sån. No big deal, no big deal. Know what I might need this. Det är mer hus. Ja, det ligger, tror det finns ett bandage kvar där inne. Jävlar Jokan där, Victor. Ja, det är Jokan. Han är på tag. Oh. Hold on, I've got you. Oh, the one's
Yeah. Ah. Ni måste rädda mig nu. Jag kan inte röra mig. Jag har inga skott till någonting. Jag ska bara överleva. Jag måste plocka upp en nytt shot. Det är om man vill. Våran bas är ju heroiner. Nej. Ja, jag var skickad ut i den jävla svärden. Man hinner aldrig ressa liksom, så det är bara att försöka överleva. Ja, men det finns ju en sån där snabb ressning grej. Jaha. Ja, det är Mike dem tror jag. Det var han jag skulle ressa. Och då var då jag blev utskickad. Ja, jag tror jag sköt sönder den där jävla sprängaren så du flög åt helvete. Var det du gjort en jävla kul? So far so good, but don't get cocky. This isn't over yet. Jag överlevde i 4 minuter därför. Undrar vad fan man ska vara. Undrar man ska vara en liten jävla... Sån där som du var. Vad heter den? Stinger. Stinger. Explode. Jaha. Hur fan? Varför den där stack är så jävla stor? Jo. Ja, han har blivit lite fint att se ut som. Var vi 4 också? Ja. Kan du välja Stinger? Ja, jag är Sting. Det är väl ett visst antal. Nej, jag vet inte. Jag är också Sting. Inte. Ingen aning. Jag har en fet jävla uppe. En feting. Feting. Det funkar så här. Nej, där får man inte stå. När jag tänker det här, då är det typ... Ta han här nedanför direkt alltså. Han är helt ens. Jaha, nu de har inte skrivit. Mm. Fredrik Vartless. Det är mycket prat. Mm. Ja, men jag hoppar väl till Fredrik. Det är det jag vet. Fredrik ska inte spela LOL tror jag. Det finns inga spel som han ragear så mycket för, som för LOL. Hur är det man skjuter som man sätter fast då? Vänster knappen skjuter man på. Hoppa med skift. Ja, det var jävla konstigt tyckte. Ja, nu står jag helt fel nu när du började. Fuck, jag står så jävla illa. Ja, jag spottar på honom. Ja, det här är inte den som kan sätta fast dem. Det här är den som bara spottar. Jag fick vägen. Okay.
varför, hur hoppar man med skift? Jag tryckte. Åh, också den missade. Fuck, I don't want to pay. Jag hade nog gillat den andra bättre. Men jag kör den andra som kan hoppa som sätter fast dem. Hoppa och sätter fast dem eller på det sättet? Men jag spottar hela spinnen där på dem. Ja alltså, det är inget, man spottar inte då? Nej, spottar till spinnen istället. Ja. Jaha, nej men va? Du kan köra två versioner av den zombie. Jo, men är det min left klick som sätter dem i backen eller? Ja, samma som på den andra. Samma spotknapp. Ja. Vänta, men hoppet, jag fattar inte den. Gör den nej, där? Jag fattar inte heller, jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Det verkar inte som det. Alltså jag fick sån jävla skrot. Skrotvapen. Det här såg äs ut den här barn. We're showing increased written activity in your area. And there appears to be something else. Maintain your position for as long as possible. There seems to be some unusual insect activity caused by the nests. You better keep clear of it. Don't
The locals pulled out in a hurry. You should find any extra gear you need there on the ground. Taking this. Ingen medkit sådär. Nej. Ja, då finns det medkit sådär. Lägg en pipe om det. Jag vet inte var man ska stå riktigt. Den där jävla boomen! Kan du döda den? Det är så fan så stort. Lever han på taket fortfarande? Nej. Men han levde ju för fan hur länge som helst. Could come in handy. Thanks, Holly. Han är där på det där förbannade jävla taket. Han är nästan bud på att köra med shotgunet egentligen alltså. Jag tror fan jag gör det alltså. Jag sitter fast.
Kan inte mappen, jag vet inte var man ska stå. Ja, men det är helt ok. Jag ska köra under spotten. Den jävla fittan alltså. Som stod på taket. Det var han som fan. Den där stora fejten. Ja, han stod ju bara och spottade hela jävla tiden. Ja, han var irriterad. Är det Hawker? Hawker, ja. Du bara var på taket. Ja, jag sitter upp och bara chillar alltså. Vad kör vårat lag då? Feta jävlar. Jag har ju så jävla mycket poäng, man kan ju levela upp som fan ju. Fucking dra upp offense. Men alltså, är det värt att typ hoppa efter man har tagit dem? Är det värt då att hoppa på dem? Jag vet inte fan. Det beror på. Ja, man kunde vara här åt det här hållet också. Nu har vi tre såna här jävlar alltså. Vilka? Såna som vi kanske behöver någon tank sen. Ja, det lär vi behöva. De kan gå in och banka på lite. Jag byter fan till en fet jävel. Alltså till en sån sopa dem eller? Alltså jag hade ingen med. Hela den där förra. Du får ta någon som är kvar. Let's go team. Hörde du det där Inge? Jo. De ställer sig inomhus. Jag tror inte det är bra att köra sådana stor jävla, jag vill inte gå in där, så det är bara att stå och spotta utomhus. Ja, vad fega de är. Åh, helvete! Alltså, vi måste ha någon stor. Jag skadar en jävligt mycket. Han är nästan död. Han är nästan fucked. Alla är nästan döda. Jag vet inte vad min skift gör. Han ligger i spottet, han ligger nere med. Han är spottet vet du. Ja, jag har. Fan så nedsputtade de här. Och nu ska vi sprinta in, nu jävlar.
Fan, den här sputtan är ju skitgod alltså. Jävlar vad grep det tag i. Satan vad du smuschar. Fan alltså, vad jag trodde de hörde oss där när de abusade huset. Ja, jag trodde också det. Men alltså spotten alltså, fy fan vad den är open när du står bara på tak. Jo. Och spottar ner. Nu ska jag ha kombo. Någon kör spotten som sätter fast dem och sen sputtar man ner dem när han sitter fast. Ja, kolla nu lämnar de för de blir va. Ja, vi vann ju med 2-0. Ja. Bäst av 3. Ja. Jaha. Vad fick vi av det här då? Supply points, nice. Ja, ja. Ska vi också lämna? Jo. Är det där spelet nu eller?